Svensk byggtjänst har tillsammans med Riksantikvarieämbetet och Premal tagit fram insektsnyckeln. En trycksak med 42 kort som kan användas vid identifiering av de vanligaste skadeinsekterna i Sverige. Alla insekter på de 42 korten är dock inte skadeinsekter. En del är så kallade indikatorinsekter, det vill säga de kan påvisa att det finns skadeinsekter närvarande eller att det finns andra typer av problem som fukt och mögel. Varje kort ger en kortfattad beskrivning av respektive insekt i ord och bild, och där går också att läsa vilken typ av material man kan förvänta sig att det finns skador, om det finns sådana. Och det går också att läsa om insekten är allätare eller om den lever på andra skadedjur och då utgör en indikatorinsekt. Den kan också vara indikatorinsekt för fukt eller mögel, som sagt. Till insektsnyckeln kommer det också ett litet förstoringsglas och en karbinhake som gör att man kan fästa den i verktygsbältet eller något liknande.